Ja, hej och välkomna till veckans trött. Hej Elvi. Hallå Elvi, vakna. Ja, hallå. Hur är läget? Ja, jag satt visst och nickade till här, skulle du veta. Ja. Alltså, men nicka till får man väl ändå inte göra. Ja, det beror på hur man ser det. Till exempel om Zlatan skulle nicka till, då blir det ju mål ibland. Och då löder det sig väldigt bra. Men man är lite sömndrucken, skulle du veta. Ja, och det är ju någonting vi ska ta upp faktiskt i veckans program. Tröttstatistiken. Hur är det med den? Den ökar ju i Sverige. Vad beror det på? Ja, det finns ju flera orsaker. Det kan ju bero på för lite sömn. Eller också kan det bero på sömnbrist. Det beror på hur man ser det. Det är en annan orsak till det. Hur får man ner tröttstatistiken? Ja, det där kan vara knepigt, ska du veta. Alltså? Ja, jag vet faktiskt inte. Okej. Men alltså, jag har ju hört att långa promenader ska visst vara rogivande. Ja, man får lite luft. Men jag tror inte på det här med långa promenader. Men då får man ju i så fall göra om alla fängelser till vandrarhem. Och det blir ju en väldig kostnad. Men alltså, det sägs ju att lite sånt här handarbete eller till exempel lite promenader ska visst vara pigga upp sig många. Ja, det kan ju vara bra med långpromenader, men då måste man ju gå i sömnen. Okej. Okay. Och då får man bygga om landets fängelser till vandrarhem, ja. Åtminstone på nätterna. Men ett stillsamt handarbete ska ju sägas vara lite rogivande i alla fall. Nej, jag prövade det där med stillsamt handarbete. Jag fick stickningar i armen. Och det var helt verklighetsfrämmande aktiviteter det där. Men en sömnadskurs kanske kunde vara bra. Då får man ju sin dos av sömn i alla fall. Ja, och det här var ju allt vi hade i veckans program då då. Se oss igen nästa vecka. Då blir det ett uppiggande ämne. Ja, jag sover på saken.